Så, dags att bege sig till den antika litteraturen alltså. Ja, till den grekiska antiken. Det är viktigt att komma ihåg, för det finns ju mer litteratur än den som skrevs, berättades, fördes fram i det antika Grekland och Rom. Till exempel världens äldsta diktverk. Det är det här. Gilgamesh-eposet, nästan 4000 år gammalt. Det äldsta skönlitterära verket som finns och som man kan hitta delar av i, eller i alla fall inflytande ifrån, i både Bibeln och de antika stora eposen och ja, på väldigt många håll. Men Gilgamesh-eposet, nej, vi kommer inte att börja där, utan vi kommer att börja i det antika Grekland som växer fram, blir en stormakt i Medelhavet någon gång i början av 700-talet före vår tidräkning. Då bildas en massa små stadsstater och i de här staterna så frodas konst och vetenskap tillsammans, nota bene. Var inte det de första naturesteterna kanske? Och se så bra det gick. Massor med matematiker, naturvetare, filosofer och förstås litteratörer, berättare, dramatiker. En av mina favoriter, det är den här mannen. Aristoteles, honom kommer man inte förbi. Jag använder honom i filmkunskapen när vi diskuterar den allra modernaste av konstarterna, filmkonsten. Då är Aristoteles 2500 år gamla idéer lika viktiga nu som de var då. Och vi har ju jobbat med Aristoteles berättelsekurva. Aristoteles som är känd både som naturvetare, eller åtminstone i början av naturvetenskapen, som filosof och som litteraturvetare. Allt ihop på en gång. Det är du, Björklund. Vi börjar i det antika Grekland och vi börjar med Iliaden. Den har vi ju bekantat oss med, åtminstone förhistorien till. Och nu ska vi ge oss in i själva historien. De 7 veckorna som Iliaden berättar om. 7 veckor av ett 10 år långt krig. Ett fasansfullt krig, ett spännande krig. Ett krig med stora hjältar och stora bravader. Om Homeros, skalden bakom Iliaden och Odysseen, vet vi ingenting. Vi vet inte ens om han har funnits. Homeros kanske i själva verket är en hel grupp figurer som har tillsammans eller var och en för sig men på olika sätt ställt ihop en massa befintligt material kring hjältar och sagor och sånt som folk kände till om skeppsbrott och krig och äventyr. En del vill se Homeros som någon som har funnits. Och det spelar ju faktiskt ingen roll eftersom vi inte vet. Själv tänker jag mig att det finns en sån, eller fanns en sån gudabenådad berättare som kunde samla ihop alla de här historierna och skapa den här magiskt fantastiska, storartade berättelserna Iliaden och Odysseen. Den här bilden, den är en romersk kopia av en grekisk staty som gjordes typ 500 år efter att Homeros eventuellt kan ha levt. Ja, men det viktiga är faktiskt inte Homeros om han levde eller inte, utan det viktiga är ju vad han skrev. Och vi ska också titta på hur han skrev. Vem eller vilka som än skrev Iliaden, så kan man vara säker på en sak. De skrev inte. Nej, för det här är muntligt traderad litteratur. Den har berättats muntligt, den har förts vidare muntligt och först ganska långt efter att den så att säga var färdig så skrevs den ner. Muntligt berättande, det ställer ju lite särskilda krav både på den som ska berätta en lång, lång historia som Iliaden är och på den som ska lyssna på den. Därför behövs det lite särskilda knep förstås. Vi ska titta på några av de knep vad gäller innehåll och form som finns eller syns i Iliaden. Vad gäller innehållet så finns det några saker som man kan lära sig mycket av men som också är väldigt tydliga då i det här muntliga berättandet. För det första är det ju så här, det tror jag du vet, att om du ska berätta något för någon då får du faktiskt gå direkt på kärnan i historien, annars kommer den här personen inte vilja lyssna eller gå därifrån eller lägga på telefonen eller börja knappa på datorn eller vad som helst. Pang på rödbetan, och är det någonting som behöver förklaras får du kanske göra det underväg. Precis så jobbar Homeros.
Inte berättas det om de här 9 åren före Achilles sitter i sitt tält och surar. Utan pang på rödbetan, sjung o gudinna om det vreden som drabbat Peliden Achilles. För det är just där vi är. Sen finns det saker vi behöver veta så småningom. Då kan man göra återblickar och berätta om igen. In medias res är det litterära begreppet för att kasta sig in direkt i händelsernas centrum, i det som är viktigt. Och det är ett sätt att skapa intresse. Ett annat sätt att skapa intresse som Homeros är mästare på, det är att lägga in olika bihandlingar till huvudhandlingar. I Iliaden handlar det väldigt mycket då om Achilles, hans vrede och han gör för att stilla den på olika sätt. Men det finns en massa bihandlingar, andra personer, andra viktiga saker. Och det här lägger ju berättaren till så att vi ska få ännu fler. Åh, hur ska det gå med det här då? Att tänka på. Det är bara att tänka på hur dagens tv-serier funkar. Det finns ju alltid en massa historier så att man berättar lite av varje. Så man måste se nästa avsnitt också. Hur går det egentligen? Just så jobbar de med oss. Men så är ju det här då berättande, muntligt berättande. Det är inte en bok som du kan bläddra i, eller det var inte när den berättades till en början. Och det betyder att det finns olika saker som man behöver ha knep för. Dels för att man ska kunna komma ihåg när man berättar. Och där är ett av de viktiga knepen att det till exempel finns en rytm. Att man hittar rätt ord därför att man har en rytm man jobbar med. Den här rytmen i Iliadens fall heter hexameter. Det bygger på en växling mellan korta och långa stavelser. Och det kan ni höra lite mer om i det här klippet från UR som ni ska titta på. Som handlar just om berättande. Sen finns det också sådana saker som handlar om att komma ihåg vem som är vem. Och det är ju viktigt både för den som berättar och för den som lyssnar. Man är ju bara där i nuet. Man kan inte titta i någon innehållsförteckning eller göra något annat. Och därför jobbar de med oss med något som kallas för stående epitet. Det är en slags beskrivningar av personer som han lägger till i förväg. De här beskrivningarna de kan vara sånt som den mångförslagne Odysseus. Just det. Odysseus, det var han som var så listig, eller den hjälmbeprydda Achilles. Achilles har en väldigt speciell rustning som också får väldigt, väldigt stor betydelse i historien i Iliaden. Och då kommer man ihåg, ja just det är den där hjälten. Sen är det ju så med Homeros att just när vi har vant oss vid att vi vet precis hur det är, då vet han, då riskerar vi att bli lite uttråkade och kanske börja göra något annat. Då byter han stående epitet så att man får alltid vara på sin vakt och vara med lite. Men en del saker blir ju jobbiga att berätta om igen, sånt där som att det blir dag eller att det blir kväll eller så. Och där har Homeros också varit listig, där har han skapat någonting som man kan kalla för formler. Alltså att han berättar på samma sätt om hur det blir morgon till exempel. Han har en formel för hur han beskriver det och då, när vi har den här formen, då vet vi att okej, nu har det blivit morgon, nu är det en ny dag och så är det inte mer med det. De här sakerna kommer vi att titta på i texterna. Viktigt att du försöker förstå vad det här betyder. Och om det är så att du tycker att det här var svårt att lyssna sig till, då finns det i din litteraturhistoria på sidan, ska jag bara bläddra fram den här i min egen, du hör hur det bläddrar i bakgrunden. På sidan 31 finns det en litterär ordlista. Bra grejer. Finns också en ordlista i den här filmen från UR. Vi vet att folk gillade de här berättelserna under den tid när de berättades. Det finns massor med bilder från det antika Grekland på motiv från Iliaden. Här är det från en grek på 400, eller en vas från 490-talet före vår tideräkning som visar just, här är det Achilles när han har dödat Hector och Hector skändas, hans kropp hänger efter vagnen på ett rysligt sätt. Men berättelserna var ju inte bara stora då. Vad gör de här killarna där? Ja, det vet ni ju. Brad Pitt och Orlando Bloom spelade ju huvudkombatanterna i storfilmen Troja. Det finns de som säger att storfilmen Troja bara var ett svepskäl för att Brad Pitt skulle få visa sina snygga ben. Men det tror inte jag på. Jag tror att Hollywood-regissörer är tillräckligt smarta för att veta att en bra berättelse, den säljer jämt. Iliaden.
Är det bara en påhittad historia eller finns det någon sanning i den? Det beror på förstås vad man menar med sanning, eller hur? Jag ska läsa inledningen ur Alf Henrikssons Antikens historier. Det är en fantastisk bok för den som vill lära sig mera om antiken, både historierna och historien. Väldigt, väldigt roligt skriven. Jag rekommenderar den varmt. Men så här skriver Alf Henriksson i inledningen. Vid pass år 1870 avvecklade den tyske framgångsrika köpmannen Heinrich Schliemann sina miljonaffärer i indigo, det vill säga sånt här blått som man färgar tyg med. Förvärvade sig per korrespondens en grekisk hustru, brevledes, som garanterades vara väl hemmastad i de homeriska dikterna samt begav sig till Mindre Asiens kust för att gräva upp Troja. I hans ungdom, då han med sorg och grämelse hade måste sluta skolan i förtid för sin fattigdoms skull, hade det ännu funnits folk som principiellt betraktade antikens historier som historia. Under loppet av det nyktra 1800-talet, som inte ens ryggade tillbaka för att syna Bibelns berättelser kritiskt i sömmarna, förbleknade snabbt denna tro bland de bildade och lärda, som i skildringarna av de grekiska forntidens äventyr och hjältar mer än dels såg en blandning av folksaga och skönlitteratur fritt uppfunnen av fabulerande poeter. Ja, sådana som Homeros och hans andra rappande kompisar. Schliemann, oberoende av universitetsmännens lärdom och inte nedtryckt av vetenskapens sista ord, han höll fast vid sin ungdomsmeningar. Han satte spaden i den asiatiska jordkullen Hisarlik och fann verkligen sagans Troja. Ett par år senare begav han sig efter Iliadens anvisningar till de trakter varifrån stadens förstörare skulle ha kommit och grävde där med sömngångaraktig säkerhet fram även det guldrika Mykene, Agamemnons stad. Ja, så någon sorts historisk sanning fanns det tydligen i de berättelserna från Iliaden. Och någon annan sorts sanningar kanske det också finns. Det tycker poeten Johannes Anyuru. Titta på det lilla klippet från UR om honom och vad han hittade i Iliaden. Och framför allt, ta med dig din antologi till nästa lektion. Då ska vi läsa Iliaden och se vad vi hittar för sanningar där. Välkommen.